Jag har sovit i vandrarhem i Kiruna. Så här ser det ut med alla grejer. Tältet hänger på tork. Mängder av mygglik har ramlat ut från den där myggnatten. Då har jag redan sopat upp 2/3. Jag har sett väderprognosen för Kebnekaise toppen. Det ska vara schysst imorgon. Det ska vara några dagar dimma. Så jag ska försöka spesera imorgon. Så jag packar ihop här lite snabbt. Mycket grejer har man alltså. Nej, det är inte mycket. Det gäller bara att ha koll på. Jag har tvättat cykeln. Det var väldigt behövligt för tidvinnan. Kiruna. Gruvan i bakgrunden. Cykeln låter mycket bättre efter tvätt och smörjning. Var ett visslig igår. Vägen mot Nikkaluokta. Lämna Kiruna för den här gången. Kommer tillbaka om några dagar. Jaha, och så blev det motvind. Det är väldigt kyligt i luften. Det är riktigt höstkyla. Ja, det är inte så fasligt kallt när jag kommer igång och cyklar. Mot fjällvärlden. Det här känns spännande. Nästan framme på min långa resa. Hoppas vädret är på min sida. På den här skylten står det Nikkaluokta. Fy sjutton. Underbart. Jag har cyklat hit när det var varmt. Vilken känsla. Jag måste ta foto. Nikkaluokta, Saris, som är som en fjällstation här. Jag har packat om, jag är beredd att börja vandra. Först ska jag cykla minst 6 kilometer. Sju kilometer kom jag på den 19 kilometer långa stigen mot Kebnekaise. Jag har ställt cykeln här. 50-100 meter från leden. Jag bedömer stöldrisken som väldigt liten. Jag låst den med mitt lilla lås. Tunt, lätt vajerlås. Jag tar av med cykelskornas klossar här så det ska kunna gå lättare. Och jag har en ryggsäck här. Lisa. Jag har packat om till den här ryggsäcken. Som jag köpte Clas Ohlson i Kiruna. Ganska mycket. Den är proppfull. Rätt mycket mat. Men bra lösningen då. Vackert här i dalgången. Där är den. Jag tror det är 3 kilometer dit. Tältby när man närmar sig fjällstationen. Väldigt många tält. Jag börjar gå mot sydtoppen. Jag tänkte gå upp nu 6:30. Men tältgrannar började låta vid 5. Gick upp strax efter det.
Västra leden mot Kebnekaise sydtopp. Enligt rekommendationerna så tar det 6 timmar dit, 6 timmar tillbaks. Jag har ju inte riktigt kläder för den kylan som är där uppe. 6 minusgrader ska jag vänta. Får hantera det. Jag har med mig sovsäcken som jag i värsta fall kan bli runt med. Får hålla igång. Bli varm av klättringen. Och inte stå still. Jag är trött. Jag är varm. De här dagarna cykling känns i kroppen faktiskt. Det är inte så oväntat. Här går några fjärrig på mig unga. Ja, det är inte så konstigt om det känns i kroppen att ha cyklat i 11 dagar. 157 mil räknar ihop att det blir. Jag har inte tagit någon vilodag egentligen. Det är en tuff stigning. Nu är det inte riktigt lika brant. Det var riktigt jobbigt. Jag är sliten. Fantastisk utsikt. Det är lugnt och stilla. Jag känner att det börjar komma lite isande vindar här. Jag vill skydda det här. Jag vill skydda det här bakom och sen kanske det kommer blåsa på lite kallt när jag kommer upp. Och sen. Det är inte mycket folk uppe så tidigt. Jag var med en sån galen grej. Jag råkade gå fel. Välja fel stig från Kebnekaise fjällstation. Så jag har gått en massa i onödan. Jag var uppe här. Någonstans. Fick gå ner igen. Till den riktiga leden som jag är på nu. Jag såg bara en skylt i fjällstationen. Det stod Kebnekaise. Och där gick det ju några framför. Där följde de. De såg inte ut att vara förberedda för glaciärklättring. Och sen bakom mig kom några också. Möjligt att de också gick fel. På grund av mig då. Men här är det ju ett lämmeltåg. Här är det ju riktiga stigen. Jag kom upp på en platå där uppe. Då såg jag inte någon stig längre. Den bara grenade ut så försvann bland stenarna. Inga rösen. Först då tog jag och kollade telefonen. Ja. Jag är rätt trött efter den här nedstigningen. In i dimman. Hoppas det blåser över. Blåsen var ju rätt bra. Det känns i benen den här felnavigeringen jag gjorde. Jag gick över bergväggen där borta. Men det löser sig. Jag kommer komma upp idag. Det här är en dalgång som man måste ner i för att komma upp på sydtoppen. Vi ser här, folk kommer ner för. Det är ganska besvärlig nedstigning. Lite halt med snösörja. Och sen, det är väl utmärkt med de här röda prickarna. Mycket bra gjort. Sen är det upp här och det ska vara sista stigningen. Jag gjorde taket på en stuga. Då är det inte långt kvar. Så vitt jag vet finns det bara en stuga och den är nästan på toppen. En nödstuga. Och bäst av allt, molnen har dragit förbi. Alltså finns det en stuga till. Ja, det är så lätt att tro att man är nära toppen. Att krönet man ser måste vara det sista. Sen när man kommer dit så uppenbarar sig en ny topp. Man tror att det aldrig tar slut. Och så jag säger det igen, nu måste det vara nära. Där kom toppen. Det där måste ju vara toppen. Efter det där kan det inte vara mera. Oh, vilken häftig topp. Det här är Kebnekaise sydtopp. Där ska jag upp. Thank you.
Oj, vad häftigt. Äntligen. Äntligen halvvägs. Sydtopp, Sveriges högsta punkt, kanske, om det inte är Nordtoppen där borta. 12 dagar tog det hemifrån Järna, cykla 157 mil. Jäkligt bra. Jag är nöjd. Är det några som är på väg att bestiga Nordtoppen på den här kanon? Det ser läskigt ut tycker jag. Det har spruckit upp åt alla håll nu. Jäkligt fint. Klart väder åt alla håll. Ja, det kommer det faktiskt. Jag är så nöjd med detta. Men nu måste jag äta mat. Jag är hungrig. Att det blev klart väder det, när jag kom hit var helt fantastiskt. Jag tog mig upp trots fel navigering, fel val av stig i morse. Det var bra att jag blev väckt tidigt av tältgrannen. Jag hade lite extra tid. Och vädret alltså. Helt otroligt. Den här resan har ju gått helt fantastiskt. Inga missar det. En häftig topp. Det är som en jättestor snödriva. Snöar på vägen ner. Ser man stället där man ska ner en dalgång och sen upp igen innan det går ner igen. Jag går här och är otroligt nöjd med min insats. Så jäkla glad. Jag går bara och myser och ler över det jag gjort. Cyklingen och bestigningen av Kebnekaise. Vilken jäkla grej. Långt där borta ligger fjällstationen. Det är en ganska brant nedstigning här. Det är jobbigt. Men det är... Vilken vy det är. Vilka häftiga bergvägar. Man får vila blicken på. Med tvärskiftningarna och fårorna i berget. Där nere ser man bron. Och otroligt nog så var det ju... Jag vet inte exakt var, men här någonstans så tog jag mig ner. När jag gick fel i morse. Verkar helt osannolikt när jag tänker på det nu. Det syns några alpinister på bergskammen där uppe. På rad. Se om tältet står kvar. Jag var ju rätt oförsiktig som inte förankrade extra noga när jag skulle gå iväg en hel dag. Jajamän, här är det. Det står jättefint kvar. Skönt. Vilken jäkla dag det har varit. Jag är trött och sliten. 10 timmar har jag varit borta. Det blev riktigt varmt och soligt här. Skönt här. Nu kommer jag att somna riktigt tidigt med tvän. Imorgon så tar jag mig väl till Nikkaluokta, men inga mer. 19 km vandring, det kan jag ta som en lugn dag. Här kan man se vägen jag gick upp på toppen. Från fjällstationen. Och där valde jag fel stig. Östra leden upp för den branta stigningen. Upp på en platå. Och så framme vid glaciären här insåg jag mitt misstag och gick ner för bergssidan och anslöt till västra leden. Fortsatte upp ner i dalgången där, förbi de två toppstugorna till sydtoppen. Och så tillbaka västra leden hela vägen. Man ser höjdkurvan där uppe till vänster, en extra bulle i början. Det blev några omnöjda höjdmeter.
kan det gå om man slarvar med den där lackeringen. Men det löste sig. Gick ju bra. Dagen efter toppenstigningen. Jag var riktigt sliten. Somnade klockan 8, sov till 9, alltså 13 timmars sömn. Jag går i långsam fart mot Nikkaluokta. Benen är riktigt stela. Stumma. Påminner om dagen efter ett maraton. Jag har fått påsar under ögonen. Det har varit lite påsbildning under ögonen på morgnarna under resan. Det gav det värsta. Känns bra det här. Planen idag är att gå lugnt till Nikkaluokta. Så tältar där. Sen cyklar till Kiruna och vidare hemåt. Exakt vilken väg har inte bestämt. Jag har några idéer som jag ska forska i nu. Det har varit riktigt blåsigt. Mitt lilla tält stod emot det bra. Idag hade inte varit någon dag för en topptur. Här ska jag in och leta efter cykeln. Hoppas innerligt att den står kvar. Jag tror risken är minimal att den skulle vara borta. Här tycker jag mig se någonting. Välbekant. Hallå där! Ja, jag överger dig aldrig. Nu är jag i Nikkaluokta igen. Så det är en långsam promenad. Vilken vy över dalgången. Där borta är Kebnekaise täckt av moln. Jag har slagit upp tältet här. Ätit en alldeles utsökt sovasburgare. Den satt riktigt fint den. Idag lär Kebnekaises topp har varit täckt av moln. Med den vinden har jag inte velat vara där uppe. Ute på vägen igen. Efter en natt i ett mygghål igen. Men myggbetten här uppe, de känns inte särskilt mycket alltså. Det är snälla myggor. Träffade en anställd på fjällstationen Sarris här. Vaktmästare eller någonting sånt. Som jag kom i samspråk med. Och jag frågade om han ville ha min ryggsäck. Ja, det ville han ju. Han gav mig till och med betalt för det. Och bjöd på fika. Min status är att jag är fortfarande trött i benen. Stela, stumma. Så jag ska cykla långsamt och lugnt till Kiruna. Skydd om 7 milen. Tillbaka i Kiruna då. Från bakdäcket är mycket mer slitet än framdäcket så byter jag plats på. Jag gav upp att hitta likadant däck i Kiruna. Kolla lite på nätet. Samma dimension. Kan jag inte hitta. Det här ska nog bli bra. Vilodag. Ska verkligen cykla eller bestiga berg idag. Bara ta hand om kroppen. Vårda cykeln en aning.